Ser ni fortfarande min skärm? Okay. den som jag ska gå igenom idag är multiplikation multiplika uh, av parenteser. Parenteser. Yes, så so till exempel. Igår gjorde vi lite i alla fall, igår, med parenteser, kommer ni ihåg det? Till exempel, om vi har negativ före, till exempel x minus 2 i så sa vi, så jag igår att vi har osynlig etta där, och sen vi skulle multiplicera till båda så att den påverkar båda. Så vi har negativ och positiv, Så blir det negativ, och sen vi har negativ, och negativ så blir det positiv 2 i Kommer ni ihåg det? Ja, denna gången gör vi att det blir en annan siffra istället, så till exempel, jag har två X minus i till exempel, så ser ni att jag har positivt två där. Okay. Så den här tvåan måste multiplicera in till båda. Ja, så blir det två X minus två i Alla fattar där? Säg nånting. Fattar ni den där? Oh, precis, okej, okay, well, vad bra. Till exempel det. Eh? So vi, vi måste multiplicera den här fyra till båda. Fyra multiplicera med fem. Minus. Fyra multiplicera med två i. Precis, det är din favorit Sabina. Okej, okay, vad bra. Ja, vi har negativ 4 nu, och så har vi 2 adderat med 4y. Så har vi... Nej, vi har negativ nu. Negativ. Ja. Bubbler then. Negative OTA. Okay. Sexton E. Yeah. The latest war are may negative, ah? Huh? Vamos a tener que poner negativo, ¿ok? Okay? Okay. So, dan harian til boda. Negatif TUX. Hai. Nah, harvin negatif-negatif. Babro plus. 6E. Turni at ni harfatat dan. Eller vill ni ha mer exempel? Till exempel den här, jag ska ge er bara lite. Och det får ni göra eh. Okej. Okay. En minut eller två minuter säger vi. Två minuter, jag ska ta bort min hörlurar så hör jag ingenting. Så ni får inte fråga mig. Två minuter. Okej. Okay. Mm -hmm. är svaret är bara positivt, är bara 2B då? 2B är bara svaret. Om det är noll, ni behöver inte skriva. Okej, okay, vi tittar. Varför? Då har vi 12A, eller Minus 6B. Sen har vi den här också. Så har vi en negativ 12a också. Och sen, nej, nu är det plus. Eller hur? Negativ negativ, 4b. Ah, Det måste vara negativ 2b här i svaret. Därför ni, vi har negativ 6b, Sheriff, det där kanske du missade. plus 4b, det måste vara negativ 2b. Ja, då missade den här minus och plus. Okej, okay? men det, det, åtminstone när ni såg att det var minus 12, plus 12 och minus 12 så blir det 0 Okej, okay. jag tror vi slutar här nu så att vi tar inte så mycket tid för dem som andra. Kanske de som har lektioner, eller hur? yeah so you're still correct